Välkomna att fira högmässa idag på Johannes döparens dag. Dagens tema är den högstes profet. Och jag välkomnar också er som följer oss i digital sändning. Kollekten idag är en stiftskollekt som går till Geijerskolan. Och kollekten kan också swishas eller läggas i korg vid utgångarna efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intention, vilket betyder att man får ta emot brödet i sin hand och själv doppa det i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger man den ena handen på sin axel som ett tecken till prästen. Så får man det. Våra oblater är glutenfria och vårt vin är alkoholfritt. Och vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Och Gud sa, vi ska göra människor till vår avbild, lika oss. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Och Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Låt oss besinna att vi har vårt ursprung i Gud. Att vi är skapade till att älska som han älskar. Och att Guds kärlek möter oss i Jesus Kristus. Låt oss be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Din synd är dig förlåten. I Faderns och Sonen och den helige Andens namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber dagens bön. Gud, sänd oss profeter som likt Johannes skärper vår blick för dem som lider nöd och upptänder vår vrede över orättfärdighet och hyckleri. Väck vår längtan efter honom som kommer. Jesus Kristus. Amen.
I ett avsnitt av Jesajas bok liknas Israels folk vid en Herrens tjänare. Vi läser tjänarens ord i Jesaja 49, verserna 1 och 2. Hör på mig, ni fjärran länder. Lyssna, ni avlägsna folk. Herren kallade mig redan i moderlivet. Han nämnde mig vid namn redan i min mors sköte. Han gjorde min tunga till ett skarpt svärd och gömde mig under sin skyddande hand. Han gjorde mig till en vass pil som han förvarade i sitt kåger. Så lyder Herrens ord. Vi tackar dig. På en av sina resor kom Paulus till staden Efesos, där han träffade några som kommit till tro. De förklarade att de hade blivit döpta av Johannes döparen. Vi läser hur Paulus beskriver det dopet i Apostlagärningarna kapitel 19, vers 4. Paulus sade, Johannes dop var ett omvändelsedop, och han uppmanade folk att tro på den som skulle komma efter honom, det vill säga Jesus. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Vi öppnar våra hjärtan och hör dagens heliga evangelium. Jag läser från Lukas evangeliet. På den tiden då Herodes var kung i Judén fanns det i Avias avdelning en präst som hette Zacharias. Hans hustru härstammade från Aaron och hette Elisabet. De var båda rättfärdiga inför Gud och levde oförvitligt efter alla Herrens bud och föreskrifter. De var barnlösa eftersom Elisabet var ofruktsam och båda var till åren. En gång när turen hade kommit till hans avdelning och han fullgjorde sin prästtjänst inför Gud var det han som efter den sedvanliga lottningen bland prästerna skulle gå in i Herrens tempel och tända rökelseoffret. Allt folket stod utanför och bad medan offret pågick. Då visade sig Herrens ängel för honom till höger om rökelsealtaret. Zacharias blev förskräckt vid denna syn och fruktan föll över honom. Men ängeln sade till honom, var inte rädd Zacharias, din bön har blivit hörd. Din hustru Elisabet ska föda en son åt dig och du ska ge honom namnet Johannes. Han ska bli din glädje och fröjd och många kommer att glädja sig över hans födelse. Ty han ska bli stor inför Herren. Vin och starka drycker ska han aldrig dricka. Han ska uppfyllas av helig ande redan i moderlivet. Och han ska få många i Israel att vända tillbaka till Herren, deras Gud. Och han ska gå före honom med Elias ande och kraft för att vända fädernas hjärtan till deras barn och ge dem ohörsamma ett rättfärdigt sinne så att Herren får ett folk som är berett. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Har midsommarhelgen nått sitt slut? Jag hoppas att ni har haft en fin sådan allihop. Midsommar är så mycket tradition. Jag till exempel måste alltid få med mig Erik och Annas kärlekssaga i Värmlänningarna i Ransäter. För mig så blir det liksom ingen midsommar utan det. Trots att jag sett den så många gånger och vet precis hur det går, så måste jag se den. Så vill jag såklart också ha sill, färskpotatis, gubbröra, jordgubbar och så lite grill på det. Det hör till. Umgås med goda vänner, familj och så friluftsgudstjänst helst på midsommardagen. Allra helst hemma i Östervallskog. Då är det midsommar på riktigt. I kyrkans värld så är ju inte midsommar någon tradition alls. Vi firar skapelsen igår och Johannes döparens dag idag. Enligt Lukas evangeliet så föddes Johannes ett halvår innan Jesus. De var släkt. Och när Maria så småningom fick veta att hon väntade Guds son, då var Johannes mor Elisabet den första hon berättade det för, så de stod varandra nära. Johannes föräldrar, den gamle prästen Zacharias och Elisabet, började bli gamla. De hade gett upp hoppet om att någonsin få ett barn. Men precis som med Maria så mötte Zacharias Herrens ängel, ängeln Gabriel, som sa
att deras bön hade blivit hörd och att en son skulle komma. Och sonen, Johannes, skulle bli till glädje och fröjd för många. Hans uppdrag, att bana väg för Jesus och föra människor tillbaka till Gud. Vilket uppdrag han fick. Att bana väg för Jesus. Jesus som förändrade hela världshistorien. Så Johannes var den högstes profet. Johannes och hans pappa Zacharias kom från Avias släkt. På Jesu tid så fanns det många präster som tjänstgjorde i templet, flera tusen. Och kung David hade delat in prästerna i 24 olika avdelningar. Och Avias släkt var en av dessa. Varje avdelning utförde tempelsysslorna under en veckas tid, 5 gånger per år. 3 av de här tillfällena var under de stora högtiderna då alla präster tjänstgjorde tillsammans. Och nu hade lotten fallit på Zacharias. Det hände nog bara en enda gång i hans liv. Han skulle få tända rökelseoffret i det allra heligaste. Han skulle, som traditionen krävde, enbart befinna sig där inne en kort stund för att sedan komma ut och be välsignelsen över sin församling på förgårdarna. Men han dröjer och dröjer, kommer till sist ut och är stum. Oförmögen att tala tills dess barnet han och Elisabet väntade hade fötts. Stor dramatik. Han blev stum eftersom han ifrågasatt ängelns budskap. Han får alltså inte glädjen att högt ut berätta de goda nyheterna. På grund av sitt tvivel så förlorar han chansen att bli till välsignelse för människorna. Som tur är så blir ju inte den här stumheten så långvarig. Rösten kommer tillbaka och sonen Johannes växer upp som en av Bibelns tydligaste röster. En röst som ropar, omvänd er och tro evangelium. Kom och lyssna. Kom alla ni som förtvivlar. Livet behöver inte vara meningslöst och uppgivet. Det finns hopp, ropar Johannes döparen genom öknens sanddyner. Det finns ett annat liv, en annan morgondag, ett ljus i mörkret. Johannes leder oss på rätta vägar och visar vägen framåt. Pekar mot Jesus och säger, här är han, han som kommer med livet självt. Vi kan i mångt och mycket försöka följa i Jesu fotspår. Vi kan tänka, what would Jesus do? Vad skulle Jesus ha gjort om han befann sig i mina kläder, i min situation just nu? Vi kan försöka göra och stå upp för det som är rätt och det som är gott. Och vi kan försöka förstå vad som behagar Gud och leva efter det. Men hur mycket vi än försöker, så är vi bara människor. Vi kommer att göra fel, gång på gång. Vi kommer att misslyckas och vi kommer att trampa i åtskilliga klaver. Vi är människor, med alla möjliga fel och brister. Inga fullkomliga, fromma, små robotar programmerade till rättfärdighet. Det vi kan göra är så gott vi kan. Ofta blir det rätt, ibland blir det fel. Och det är gott nog. Vi kan inte vara Kristus. Det vi kan göra är att försöka vara en Johannes då och då. Visa vägen för våra medmänniskor. Bana väg för Herren i mötet med människor. Bjuda med och bjuda in.
orka lyssna och se de som finns omkring oss. Bemöta alla respektfullt och kanske bjuda med dem hit till domkyrkan eller någon verksamhet. När Jesus möter människor, för det sker varje dag, så förvandlar han människors liv. Hopplöshet byts mot en tro på det goda, oro mot frid och mörker mot ljus. Där får vi börja. Att vara kyrka tillsammans för att sprida evangeliets kärleksbudskap, precis som Johannes. Att leverera ljuset i Jesus Kristus till någon eller några som behöver det, det är stort. Det kanske är det allra största. Våra kyrkliga traditioner, och kanske inte så kyrkliga traditioner som midsommarfirande, formar våra liv i en rytm. Som en välkänd vaggvisa som vi kan nynna med i. Våra traditioner skapar trygghet och igenkänning. Det ger oss stadga och fokus. Precis som Zacharias och hans aviga släkt, prästsläkt, som i texten äntligen fick gå in i Herrens tempel och tända rökelseoffret. Traditioner och anor sedan urminnes tider. Så medan löven torkar på midsommarstången och påminner om helgens glädjefester, så blev vi idag påminda om vårt kall. Att trots att vi bara är människor som har fullt upp med våra egna liv, så är vi också delar av Guds skapelse med uppdrag att ge den kärlek vi fått vidare som Kristi kropp på jorden. Vi gör det aldrig ensamma. Hela tiden är vi omslutna av den där kärleken som är så stark att den sträcker sig bortom allt mänskligt förnuft. Varje dag, varje sekund, i varje andetag. Amen. Vi ska nu tillsammans få bekänna den tro som vi döps till i trosbekännelsen. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Låt oss be i vår kyrkas förbön. Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber om profeter till vår värld. Människor som talar sanning om gott och ont. Frihet och fångenskap. Tala Gud genom människor som vågar lyssna och ge röst åt dig. Gör oss beredda att höra och handla. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Gud, här står din kyrka. Beredd att lyssna, beredd att tala och beredd att göra det vi kan i världen. Hjälp oss att bli lika orädda som Johannes Döparen, som talade dina ord trots att det var farligt. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Vi ber om hjälp att se, att våga se sanningen av våra egna liv. Både det som gör oss glada och det som gör ont att se. Du har sagt att sanningen ska göra oss fria. Vi ber om din frihet och om ditt ljus. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vår biskop Sören och för vårt stift. Med alla församlingar och all verksamhet som finns här. Vi ber för möten mellan människor, för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. I Borgå och gemenskapen ber vi idag särskilt för kyrkan i England, Europas evangelikala kyrkorstift, biskop Robert Innes och biskop David Hammett. Vi ber för Svenska kyrkan för Visbystift, biskop Erik Eckerdal, och för den evangelisk-lutherska kyrkan i Danmark, för Köpenhamns stift, biskop Peter Skov Jakobsen. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling, för Ebbe, för Min, Hedda, Samuel, Alma och Bonnie. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Patrik och Ida som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. För Inga-Britt Kristina Larsson, i en ålder av 81 år, en månad och 21 dagar. Och för Conny Ingmar Lindgren, 83 år, 8 månader och 15 dagar. Tack för allt som de har fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du, Gud, som välsignar dem du skapat och upprättar dem som fallit. I Jesu namn. Amen.
Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannoliken du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Välsignad är du, allt levande skapare. Välsignad är du, Herre över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du som är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus, som du har sänt att tjäna och ge liv, att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död, och i sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag du har bestämt. Den natt då Jesus blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi. Till dess du kommer åter i härlighet. Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor, och låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet.
Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt. Skänk oss genom Jesu Kristi kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son här i vår mitt, den nya människan, vår framtid och vårt hopp. Genom honom välsignar vi dig. I din heliga ande vill vi prisa ditt namn. Idag och alla dagar, från evighet till evighet. Amen. Och vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Ledning inte vill ta emot bröd och vin, så lägger man handen på axeln så här, och då kan man få ta emot en välsignelse istället. Det går givetvis bra att sitta kvar i bänken, och vill man av någon anledning ta emot nattvarden där, ge tecken så kommer vi till er. Kom, nu är allt tillrätt.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herre, tack och lov. Halleluja, halleluja, halleluja. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Thank you.
låt oss gå i frid. I vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.